Mitt namn är Patrik Bateman. Varje morgon tar jag på mig brun utan sol. Riktig sol ger dig hudcancer och ännu värre, rynkor. Du vet att vi inte kan höra vad du tänker, va? Det är viktigt att tittarna förstår att även om vi samarbetar med SD så är vi inte nazister, utan narcissister. Ah, just det, just det. Men du kan väl ta på dig ett par kalsonger i alla fall? Det finns ingen riktig Patrik Bateman, bara en entitet. Återigen, vi kan inte höra dina tankar, men måste du ta på dig själv? Människor på landet är dummare än oss i stan. Du, din dyraste champagne, häll ut den. Smart. Och ni? Ja, jag tar samma. Jag är den enda i dagens samhälle som tänker på mig själv. Om socialister förstod ekonomi, då skulle de inte vara socialister. Då skulle de vara autister. Min revisor, jude. Skitsnål. Min lösning på integrationen, urbaniseringen, klimat- och energikrisen. Låt gängen ta över orten. Skänk Skåne till Danmark. Låt Göteborg översvämmas. Invadera Norge. Vad tror du om ett företag i orten som säljer stenar? Inte för tunga för att kastas. Inte för lätta för att inte spräcka en polishjälm. Ah, vi snackar 0 kronor i produktionskostnader. Oh, du gillar din gira lilla omskrivna sionistkrulltott. Om du tycker Sverige är bra som det är, ja men rösta SLMP då. Om du är CP, ja men rösta på dem då. Men om du vill ha förändring och inte är kristen, bög eller en rasistisk lantisk, utan en heterosexuell, ateistisk, rasistisk statsbo, rösta M. Losers röstar på sossarna. Vinnare röstar på moderaterna. Visst, vi förlorade valet sist och valet innan det. Och en gång förlorade vi valet 44 år i rad, vilket tydligen var ett världsrekord. Oavsett land, men, tror du PK-brudarna skulle sluta släppa ut minkar i mina pälsfarmer om jag började ha bara homosexuella minkar och matade dem med bara vegans och halalslaktade dem? Så här ser en man som kan ta tag i Sverige ut. En liten, tanig dvärg i glasögon. Vi kommer förlora valet för tredje gången i rad, eller? Ja. Alla säger att vi har samma onda egoistiska politik som SD, men det stämmer inte. Vi vill även sänka skatten för de rika. Kolla på honom. Vad tror du att mänskligheten är störst behov av? Korallrev, isbjörnar och att barn med Asperger inte skolkar? Eller kött, flyg och bilar? Tar du kött, öl och brudar? Kan du ta notan idag? Vi öppnade gränserna och skrotade försvaret. Rösta på oss så vi kan stänga gränserna och rusta upp försvaret.